Fin musik det var. Vad fin musik. Ja, det var fint. Känner du bruden eller brudgummen? Det är bruden. Bruden? Som jag känner. Mm. Jag känner brudgummen. Det är min bror faktiskt. Jaha. Mm. Så då blir du hans... Nej men gud, vad blir det nu om man tänker? Syster? Ja! Vad trevligt. Jaha. Ja, jag känner brudgummen som sagt. Sa just det. Ja. Är du släkt med bruden? Nej, inte alls. Jaha, vad jobbar du med då? Jag är handläggare på jordbruksdepartementet. Mm. Och du? Jag är prostituerad. Ja. Va? Hora, jag är en hora. Åh, fint väder. Det är jättefint väder. Det är kyliga månader. Kvällarna är underbara, ljumma. Jag tycker det är så skönt att kvällarna är ljumma nu. Det är viktigt för mig som går på gatan att det blir. Jag känner ju brudgummen då. Du, var du släkt med bruden? Nej. Inte alls. Vi är arbetskamrater. Ja.